Miriam Bryant ligger mitt i en rättstvist med sin tidigare manager. Ben Malén. Det hela handlar om ett kontrakt som Bryant menar varit orättvist eftersom hon blivit alldeles för kontrollerad. Enligt kontraktet har managen rätt till liveintäkter fem år efter avslutat samarbete med sångerskan. Ben Malén försvaras av den välkända advokaten Thomas Bodström som nu går till mottug mot Miriam Bryant. Den före justitieministern menar att hon tjänat stora pengar och inte vill göra rätt för sig. Det säger han till Aftonbladet. Han är också förvånad över att artisten valt att göra konflikten offentlig och menar att hon kommer framstå som snål. Men Bryant försvarar sig själv i tidningen Filter och säger att hon inte kommer backa.